titta på. Och det är utrikeschefen som är Peter Andersen och utrikesreporten Ylva Karlsson. Välkommen. Från Göteborgsposten. Vad jag skulle prata om är bakgrunden till den arabiska våren som inte börjar nu i år utan började förra året i Jemen. Det är också en del av den arabiska våren. Och det inbördeskriget pågår fortfarande med full fart. På samma sätt är inte situationen över i Egypten. Diktaturen är ju kvar de facto. Man har blivit av med symbolen för den militärdiktaturen Hosni Mubarak. Men det som jag intresserar mig väldigt mycket, jag har jobbat på Göteborgspostens utrikesredaktion sedan slutet på 70-talet, och inte kommit allt mer att intressera mig för befolkningsfrågan och de politiska och socioekonomiska konsekvenserna av en stagnerande befolkning och en befolkning som ökar väldigt snabbt. Vad man kan se, det nämndes FN:s UN report här, som jag läste för 2 år sedan senast, det djupa missnöjet som fanns i arabvärlden med sakernas tillstånd. Bristen på arbetsmöjligheter framförallt, men också då naturligtvis bristen att fritt kunna uttrycka sig. Och det är alltid svårt att säga, här finns så att säga väldigt stort missnöje, varför blir det inte revolution? I en del länder blir det aldrig det, i en del länder så blir det nästa dag så att säga. Men det som den gemensamma faktorn kan man säga för Nordafrika och inte minst Jemen, det är en kraftigt stigande befolkning. Den varierar från land till land, man fördubblar befolkningen på 30 år. Jemen tror jag de har en befolkningsökning på, jag tror det är 4,5-4%. Och samtidigt som befolkningen stiger väldigt kraftigt så sjunker oljeinkomsterna i Jemen. Det är väldigt enkel matematik, det går inte ihop. De har ingenting annat att sälja heller. De pengarna sina samtidigt som fler ska leva på det lilla som blir kvar. När det gäller Egypten så någon miljon människor kommer ut på arbetsmarknaden varje år. Tittar man på ekonomin, Egypten är världens näst största mottagare av amerikansk bistånd. Får 11-12 miljarder per år. Det mesta går till militären som är en stor arbetsgivare. Och utöver jordbruket så är staten den största, i särklass största arbetsgivaren. Vad man har haft i Egypten och i många andra länder i arabvärlden, det är en utbildningsexplosion, alltså en hel generation av unga människor som har utbildats, oftast gratis, men kommer tillbaka till arbetsmarknaden finner att den ser precis likadan ut. Det bästa man kan hoppas på, det är ett lågavlönat statligt jobb, men det är allt fler som konkurrerar om det. Egypten har, turistindustrin växer men kan inte svälja allt detta. Det här är det som har gjort att protesterna har fått så stor uppslutning. Det är inte enbart förtrycket så att säga. För det har funnits länge och ett inofficiellt socialt kontrakt mellan de styrande som nästan alltid saknar ett folkligt mandat, det vill säga ett val bakom sig. Att vi ser till att ni har livets förnödenheter och vi försöker ordna arbeten. Ofta att man bygger på kommuner och statens arbetsplatser. Det blir ineffektivt, men du får en lön så du kan betala hyran och få mat på bordet, kanske inte mer. Så att det här sociala kontraktet har blivit allt svårare att upprätthålla när befolkningen växer. Många av de oljerika staterna, Libyen till exempel, 90-98% av inkomsterna kommer från gas- och oljeexport. Iran är ett annat exempel, Saudiarabien och så vidare i Jemen. De ekonomierna är väldigt, väldigt beroende av de här prisfluktuationerna. Nu tror jag oljepriset står i $75 eller något sånt där. Det har varit uppe som $160 när det var som högst för några år sedan. Men 1998 var det nere i $10 för ett fat. Det var då Ryssland höll på att gå bankrutt och så vidare. Va? Så att det är väldigt stora
fluktuationer när man är beroende av en enda vara. Sverige har jämförelsevis ett väldigt diversifierat näringsliv. Det ena, vi kan sälja detta och det här på sämre och så vidare. De flesta av dessa länder har inte det alltså. Och då gäller det att de goda tiderna att fundera med överskotten. En del länder har lyckats med, andra inte. I Libyfall kan man säga framtiden får de hem de pengar som finns utomlands. Det finns en bra buffert om det är väl hanterat. Andra länder lever egentligen ur hand i mun. De flesta av oljerika länderna ligger på, för att de ska balansera budgeten så ligger, då ska de ha 80, 90, 100 dollar fatet. Och under det så blir det minus i budgeten. Och länder som inte har oljeintäkter är mer illa ute också. Det stiger priserna och skakar om. Det räcker att fördubblas och de kan inte klara av det utan egentligen någon form av bistånd. Så här ligger, det här är det som har fått igång väldigt många människor att protestera mot de rådande förhållanden. Och de förhållandena förändras inte därför att man går från diktatur till demokrati. Man måste ha det klart, man går inte att äta demokrati. Utan så svårigheterna kvarstår i de här grundorsakerna finns kvar. Jag ska säga att det här är någonting som kommer bli uppenbart framöver. Men vi har ju tittat väldigt mycket på Egypten under årens lopp på den här problematiken. Vi har en stringer i Israel som har bevakat väldigt mycket och var nere under första oroligheterna där nere. Vi har haft en frilansare i Tunisien också. Och sen har Ylva gjort i somras en rundresa i regionen i Tunisien och Egypten. Och så var hon nere nu i Tripoli, precis när rebellerna hade stått in i stan. Så det är hon som ska berätta nu hur det var och hur hon har jobbat med att bevaka de här revolutionerna.